Linus Andersson från Åsunda med 8 pena Särlo. Den är väl där bakom jagar Patrik Eriksson från Nässjö. Sen har vi en Vimmerbyåkare som är Anton Eriksson på tredje. Men det är fortfarande då Linus Andersson från Åsunda. Patrik Eriksson jagar och så Anton Eriksson på fjärde har vi turen Nilsson. Eriksson från Nässjö som leder hittills nu istället för att hålla på andra platsen och riktar fram från Storfors. Linus Andersson nere på tredje. Hon börjar röra motstånden då. Patrik Eriksson Nässjö som får vinna hittills. Och en mål där har vi riktat fram från Storfors. Tre Linus Andersson. Årsson kan få fjärde.